Så, god morgon. Nu ska vi till morgon-tv idag. Morgonen är dygnets sämsta period. Men vi borde ta oss igenom. Jag har lite nyheter med detta. Nyheter. Den första är ju då att vi har nummer två ute i butik idag. Eller ska finnas. Så nu kan man börja tjata på riktigt. En annan grej är ju då att jag har hittat en ny liten rolig funktion här nere med skrovande irriterande text. Sen är ju Apocalyptica då. Den signeras. Jag ska visa vad jag håller på med här borta. Kommer jag här, mikrofon. Jag har då packat med mig 250 böcker som jag har här i ateljén. Som jag ska signera i en första vända. Och det räknar jag med att vara klar med om en vecka kanske. Och sen så kör jag alltihopa till Köping. Så här. Ser en bok ut. Och mer på den fronten är, just det, folk undrar om de här ölkrusen. De är, står och väntar på att bli brända, men en termostat har pajat på ugnen. Så den är på väg från någon obskyr liten fabrik i långt bort i stan. Men de kommer. Jag kommer att åka till Köping med böckerna om en vecka ungefär, tror jag. Sen ska jag också hinna med att göra nästa nummer av tidningen, för att det är ju plötsligt bråttom med den igen eftersom det här nummer två blev så försenat. Är det något mer jag ska säga? Nej, det vill bara börja jobba. Jag håller också på med att sätta ihop en Kickstarter för nästa samlingsalbum. Så den kommer väl att komma igång kanske om en två veckor också. Det var väl det jag skulle säga. Och den här videon ska jag lägga upp på Kickstarter-sidan som en update. Om det funkar idag. Det har varit lite si och så med det. Ja, men nu ritar vi. Adjö.